Det är klart att en pastor får bli arg. För att bli arg på orättvisor, att bli arg på förtryck, det är att ta ställning. Och det kan vara första steget i att göra skillnad och skapa en bättre värld. Och jag längtar efter en jämställd värld där alla människor föds med lika rättigheter, lika möjligheter och skyldigheter. Men verkligheten är ju att vi har ganska långt kvar. Och det gör mig arg. Jag blir arg på orättvisor och på förtryck som förstör människors liv. Jag blir arg på homofobi, på rasism, på sexism. Jag blir arg på politiker som använder sin makt till att sprida hat. Feminismen hör absolut hemma i kyrkan. För mig. För om det är någon som borde gå först i kampen för en rättvis värld där alla får plats, så är det vi i kyrkan.